Ja, och sen så har du ju en briefing i spelet också. Är det på knäbrädan där eller? Ja, så har vi escape och så briefing. Okej. Okay. Vi är inne på dag 2 och de håller på att passera floden till Zugdidi. Vi ska ta hand om broarna. Vi är beväpnade med robot 05, 2 stycken per flygplan. Ja. Och enbart lätt AAA i området då. Vad har vi utöver våra fina robot 05 då? Ja, vi har motmedelskapslar och robot 24J. Ja, vi förväntar oss inte att behöva slåss idag. Och när det kommer till störning så var det Anna-Karin och sen så Bertil Fredrik, va? Eller någonting sånt. Ah, ja. Jag läste lite på det. Jag tror AK ska räcka faktiskt. Vi får se. Ja. Tvåan är klar när helst ni är. Ja, och som sagt, va, brytpunkt 3 och 4 är våra mål. Uppfattat att brytpunkt 3 och 4 ska designeras som målpunkter. Tydligen så är vi F7 Såtenäs för övrigt. Start och landning, bana 07. Kan vara bra att komma ihåg. Uppfattat bana 07. Kan finnas annan trafik i området. Tvåan klar. Brytpunkt 3 och 4 angivna som målområden. Ja, glöm inte välja rätt väljare på vapenväljaren också. Attack då. Nej, för robot 05 så är väl land. Ja, det är väl den här robot 75 så att säga, mark. Mhm. Alltså samma inställning som bomberna vill jag minnas faktiskt. Det var en, man behövde inte trycka LS efter målsättning, va? Nej, alltså du bara trycker data in och så takt och så 9 och så brytpunkten och sen så ut och aktboss för att komma tillbaka i. Får se om båda blir. Trean anmäler när den är klar. Ja, strax. Jag är redo. Tantaxa. Dash 1-1, hold position. Dash 1-1, hold position.
Ah. Hold position. Mitt fel. Jag såg, jag trodde Erik var till höger om mig och inte vänster. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Är det bara jag eller har vi inkommande flyg? Ja, yeah, inkommande flyg. Dash 3-1. Hold position. Kan jag förklara för att ATC är så nervös? Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Nej, men jag tror att en del av förvåningen var också det faktum att Erik flyger ju väldigt mörkt också så. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Vi håller positionen. Vad mer begär de? Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Det är betryggande med en gepard heller ju alltså. Dash 3-1. Hold position. Det är en marksman. Okej, okay, alltså, det var ett mörkt, jag såg inte. Ja, det är en gepard, men den föreställer en finsk marksman. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Den där han tar ju hela dagen på sig och flyttar på sig. Dash 3-1. Hold position. Vi är från Såtenäs, vi är vana. Dash 3-1. Hold position. Åh, oh, kanske ska vara... Nej. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Pia-flickan hälsar att hon tittar på oss så att vi sköter oss. Mhm. Samt lycka till i Bordovia. Dash 3-1. Hold position. Borås. Den sovjetiska staten Borås med den stalinistiska borgmästaren. Också hem till den kommunistiska lobbyorganisationen Hobbix. Oj, jag tror inte uppställd jag står. ATC hatar oss verkligen. Dash 3-1. Hold position. Ja, fixa till lite... Dash 3-1. Hold position. Traskar. Traskar. Lägger nav. Är ni beredda? Det är då. Nej, jag måste bara... Vänta. Hold position. Jag ska bara. Dash 3-1. Hold position. Rapportera in när ni är klara. 2. 3. Dash 3-1. Hold position. 3. 2. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Hold position. Dash 3-1. Rotera. Hold position. Oj. Rotera. Dash 3-1. Hold position. Ja, ah, det var det som hade hänt. Never mind. Okej. Okay. Jag hade ett mindre fel, men lyckades avvärja det. Jag går ner till ettan. Jag har fattat. Okej. Okay. Gick du ur ettan? Jag har ettan på nu. Alltså, brännkammaren alltså. Ja, du blir mörk. Ja, men... Ja, men det är ju lite svårt att hitta läget på trotten ibland, så... Jag har två ansikten. Låt så. Och då svänger vi upp mot waypoint 2 här strax. Jag har fattat. Ah! Oh, sorry.
Dyker väl inte i marken, Vision? Nej, men den är ytterst nära. Ja, ytterst nära för mig också. Någonting är vajsing med mitt flight control system. Jag tror det har att göra med en detalj under starten att göra. Vi behåller vid zon 1 för övrigt. Jag ligger fortfarande i zon 1, ja. Nej, men jag är lite orolig över att det kommer påverka min möjlighet att avlossa robotar på ett säkert sätt, men vi får se. Ja, jag tänkte att vi skulle ligga lågt, men jag går upp lite på höjd. Det finns ingen anledning att ligga lågt annat än att show off. Så, då har jag då kurs mot brytpunkt 2. Vad fan att Shuro går in på mil? Jag drar av till military. Ja, var den täta formationen då, grabbar? Ja, det är det. Driftspridning kallas det. Jag har inte koll på det. Nu går jag bara mot rätt brytpunkt. Samma här. Och jag är lite upptagen med att se att mitt plan beter sig. F2 verkar inte funka. Jag har råkat stänga av den. Så, nu har jag fått ordning på mitt plan. Jag såg inte er på kartan. Nej, jag stängde av det. Aha. Det kanske är därför inte jag kan kolla på er med F2 också. Ja, men säkert. Det stämmer. Shuro bekräftar att problemen är att anse som lösta. Ja, vad var det för fel då? Jag tror att jag slinte med knappen och kom åt någon av autopilotfunktionerna precis under start. Ja. Och det gjorde att hela min trim försköts. Men nu när jag fixat trimmen så verkar planet och autopilotfunktionerna att vara återställda. Men jag har tappat ettan ur sikte. Jag drar på gasen. Jag ligger på max mil. Så jag har 28 mil till waypoint 3. Del 2 menar jag. Ja, jag har 29, så du borde vara... 28 nu. Shooter har visuellt på 25. Brinnande föremål klockan 11 ungefär. Ja. Du ligger högt, tror jag, tvåan. Högt eller lågt? Du ligger högt, jag ligger lågt. Okej, jag spanar det. Jag befinner mig nog din klockan 1 ungefär. Jag kan göra så här. Jag ligger på 250. Jag ser dig. Jag ser dig. Men då har vi en bra... Du kan upphöra faktorna. Jag ser dig. Faktum är att jag behöver nog sakta in lite för att kunna bibehålla stiftsspridningen. Hoppas inte jag ligger. Jag ligger på 800 km i timmen. Ja, jag ligger nog över 900, så jag kanske är först. Jag ligger på Mach 8,3, så jag behöver definitivt sakta ner, för jag ser att jag kommer lite för nära. Eller att jag börjar... Men det finns ju fler sätt att blöda fart på, så tänker jag. Ja, jag ser du passerar in bakom mig där. Oj, ska vi över berget eller? Jag ser dina facklor, Vision. Okej, hur stänger man av dem egentligen? Countermeasure-knappen igen. Så, nu. Brytning, hårt. Nu är det mål, oj. Men det är ju 8 kilometer, men ändå. Nej, det är spännande. Ja, målet är sikte.
Målet är sikte. Eldtillstånd. Eldtillstånd. Målet är sikte. Ah, fuck. Miss. Träff. Vision träffade målet. Jag säger det igen, Vision träffade målet. Bekräftar, Visions robot har förstört målet. Jag säger det igen, Visions robot har förstört målet. Ja, ett av två. Har vi någon robot kvar? Svar ja. Robot kvar. Shooter har robot fyran. Kvar. Mot fyran. Målet i... Kommer ihåg nu att det inte är de här järnvägsbroarna? Nej. Jag tror målet i sikte där, va? Yes. Mål i sikte. Öppnar eld. Tror du har inte målet i sikte? Öppnar eld nu. Tror du har målet i sikte? Jag inväntar resultat med från Visions robot innan av... Ah! Kom igen! Tyvärr. Shooter går in. Shooter... Nej, den där kommer missa. Shooter har tappat fullständig radiokontakt med sin robot. Ja, nej, gick långt. Jag går mot B5. Shooter går också mot B5. Nej, jag hade för lite tid att faktiskt avlossa roboten där. Jag borde gått runt. Ja, jag fick gå mot B5. 30 kilometer. Men det såg jäkligt fräckt ut där under första anfallet när vi avlossade varsin robot 05 mot broarna alltså. Efter en sån fullträff så blir jag lite sur över att inte hitta av andra. Okej, hur långt är ni från B5? 15. 11. Ja, får jag skicka på lite så jag kommer i... Jag ligger bakom någon. Oklart vem. Det är nog jag. Vision. Jag ligger sist. Ska vi cirkulera vid femman då tills du har kommit ikapp? Gör så. Vi kan köra ett varv runt femman då. Jag tar ut sväng höger. Jag har uppfattat igen. Jag ser det. Tror du följer efter? Oj. Lite för lågt där va, Vision? Det är farligt om för vattnet. Mörkt vatten. Ja, jag ligger på 1000 meter. Så ni kanske kan komma upp till mig. Ja, jag går på mot femman igen. Ökar höjden. Samma här. Tornet. Jaha, nu är det mot, börjar det mot sexan tydligen. Jag ligger och kurvar. Jaha, okej. Okay, ja, men jag går tillbaka. Har ni ögonkontakt med mig, eller? Ja, nej. Nej. Jag följer trean. Jag ligger på 1000 meter. Jag har fällt 2 stycken facklor för att markera position. Ja, jag ligger ju... Jag slänger ut några också. Ja, men jag går mot sexan nu tror jag. Vi är nog ganska nära varandra. Men...
Ja, jag kan inte se dina facklor heller. Jag har tappat kontroll, tappat visuellt på vision också för den delen. Ja, jag såg ju dina facklor för ett tag sedan. Jag låg ungefär din klockan 9 då. Jag går också mot sexen. Raka vägen över målet. Ah, där hade vi dig, ja. Hur långt ifrån sexan ligger ni då? 5 mil. 5 mil, ja. Sorry. Den hade slagit om där, ja. 5 mil? Ligger ni så långt norrut? Alltså, vi cyklade ju runt brytpunkt 5, så. 4 mil till sexan. Det gjorde jag med. Sen svängde jag söderut och låg och körde en cirkel. Tror du går in på maxmil? Ja, jag har det i min klockan 6. Jag ser facklor. Inte mina. Jag säger det igen. Facklorna är inte mina. Inte mina heller. Nej, då är det någon som håller på att slåss där borta. Jag har sensorkänning klockan 9 och klockan 10. Ja, samma här. 30 km. Shooter har visuellt på vad som ser ut att vara ett fartyg. Klockan 1. Förlåt, klockan 11. Snart klockan 12. Var försiktig, vi har ingen ID på det. Tjur att gå ner för ID på fartyget. Uppfattat. Även om det är vårat så kan det nog vara trevligt för dem att veta att... 23 km till 6. Jag ser också fartygen nu. Eller... Alltså... Nej, oljeboll. Plattformar. Säg igen. Oljeborrtorn har jag visuellt på. Inget fartyg. Jag uppfattar att det kan vara så att det jag såg var en oljeplattform. Jag går... Nej. Ja, det är nog en oljeplattform det där. Femton kilometer till 6. Ja, visuellt på en av er. Facklar. Ja, bara för det så gjorde vi det samtidigt, men Shooter ligger lägre. Den här håller på att klättra just nu. Ja, jag ser Vision också. Ja, jag ser er bägge. Jag ligger bakom er. 6 km till brytpunkt 6. Korrigera kurs. Äger. Oj, 85% bränsle. Vad bra, då har vi mer till nästa uppdrag. Okej, säkert att det är 50%. Går in mot L1. Shooter har 89% bränsle ombord. Jag drar ner på fart. Shooter har också nått L1. Airfix har nått L1. Just det, jag har visuellt. Ah, där hade vi Airfix. Yes. Jag bryter vänster och gör ett extra varv så jag kommer in bakom er. Ja, jag ligger relativt långsamt, så det är upp till Airfix att gå framför om han vill. Men det är om han vill. Jag har dock inte visuellt på fältet ännu. Shooter har visuellt på fältet.
men ligger inte rätt för landning. Å andra sidan, jag kan ju pröva en overhead break, men jag tror inte jag är bra på dem. Ser facklor bakom mig. Ja, det gör jag. Ja, Airfix går in på bas. Ja, det påminner mig att vi kanske borde kolla vilken bana... Det var bana 07 som vi skulle landa på, eller hur? Ja. Det är kräftat. Wee! Landning! Eller inte. Shooter passerar just nu fältet, påbörjar overhead break. Jag har typ två frames per sekund. Jag flyger över fältet, bryter vänster över fältet. Shooter bröt. Fan. Vad hände? Jag har typ en frames per sekund just nu. Aj då. Så att jag, det sket sig med landningen. Ja, skyll på det. Då får vi se om jag, vår mästare av kraschlandningar, lyckas ta sig ner på marken då. Fan, det är bra ända fram till liksom när jag placerade staketet och bara plopp, plopp, plopp. Alltså DCS kan vara lite lurigt på den punkten, för jag har också haft det där med att saker som det inte ska ha ett problem med, har en helt plötsligt ett problem med. Men du hostar också servern, vilket kan bidra till dina processorbekymmer. Ja, jag misstänker att det kan vara något sånt. Ställ ute. Ser du Mayvision? Nej, jag ser banan. Som enhällig domare så räknar jag inte den där som ett haveri. Jag ska komma ihåg den om det skulle behövas. Jag ska kolla på inspelningen sen. Om det synligt hackar, så är det i alla fall bevismaterial. Jag tror på dig. Du behöver inte, det är inte mig du behöver övertyga direkt. Jag är på final. Är du nära banan? Jag var 20 nere. Okej, ja, men då är jag nere snart. Lite väldigt klart land. Men kanske, men... Ja, oh, det tändes. Nähä, det släppte de igen. Någonting... Det tändas 1000 juleljus på Viggens runda rund. Dodge 2-1. Taxi to parking area. Oh, wait. Jag behöver stå ifrån reversatorn, inser jag. Helvete. Oh, Bover. Jag är fortfarande på banan, Danne. Okej. Jag gasar. Jag gasar. Men du borde... Jag tror du får gå around. Nej, han kommer klara det. Nej, det kommer han inte. Nej! Helvete! Power slide! Jag hade behövt den där taxibanan. Nej, har jag ens en punktering, ska säga. Ja, jag har massor. Du också. Ja, men vi lever. Ja, alltså punkteringarna är ju relativt enkla att fixa i sammanhanget, så. Oj. Jag glömde bort att det går på färdigarna. Det är inte lätt styrt. Jesus. Jag ska ta mig till
Attan. Lugnt ska... och försiktigt är... Alltså du måste ju bort från banan. Så there's only one way to do this. Så vi får helt enkelt stå vårt kast. Och vi är inte stressa med den Hercules på väg att starta. Det är lugnt. ATC-en hatar oss och givetvis kommer det där... Ja, han vill bara släppa på. Ja. Du kan ju köra waffle-modellen annars. Om ja, du... precis. Ja, men jag är A-banan nu. Jaha, vad säger ni? Ska vi ta den andra bron också, eller? Just det, den måste ju förstöras. Kanske lika bra. Går det att reparera den nu? Alltså, mitt problem är ju att jag tror inte att... Vad händer? Jag tog en reservkärra. Men det smäll ju där, va? Var det du som satt den i backen, eller? Nej, alltså, jag hoppade i en ny. Jaha. Jag kommer vara tvungen att göra samma sak faktiskt, eftersom den här kärran... Eller sagt, vi får simulera att mekanikerna fixar hjulproblemen. Alltså, det finns så mycket hjulrelaterade pans jag kan ägna mig åt under den här, åt det här problemet. Och nu tändas 1000 julljus är väl kanske det bästa av dem. Pia-flickan sitter och mobbar Airfix i chatten. Ja. Jag hör på din röst att det är hög förräderi på gång. Nej, men du får vara beredd att lägga upp det där videomaterialet, videobeviset. Så. Nej, alltså jag tror Airfix helt och hållet. Jag vet att DCS kan vara lite jo, jag tror också, men jag vill kan vara lite fidgety på den punkten. Okej, mekaniker hitåt. Ni har jul och fixa. Fira jul allesammans. Shooter har en ny kärra och startar upp. Du kan göra så att du väljer fyran och sen så väljer du trean igen. Ja, där är det. Så. Är den här uppstarten eller? Nej. Anmälan är klara. Jag uppfattat. Ja, Detrimente Sumus. Hög fart är banan för alla mina landningar, får jag väl säga. Det är nästan alltid det ständiga problemet jag har med dem. Här verkar som finnarna har roligt i alla fall. Tvåan klar.
Passa på och ta lite vatten från mekanikern medan de håller på och pumpar dit nya däck. Då är målet, vad sa vi, B5? B4. B4 var det. Okej, okay, bara B4 den här gången. Jag programmerade visserligen in båda, men vi får köra på det. Kör vi raka vägen mot målet eller kör vi samma approach vektor? Jag tänkte vi kör mot B1, sen B1 direkt mot B4. Så vi B1 kommer bli väldigt ledsen över att B2 inte får vara med och leka. Mm-hmm. Om man inte har rört sig, kan man programmera in datorn igen då? Om man glömde en grej. Alltså 909999. Vad? Jag glömde sätta LS på den. Ja, men jag tror jag kan inte göra så här. 909999. Ja, om du inte har tryckt LS så lär den ju inte ha matat in dina uppgifter från data cartridge. Nej, precis. Frågan är... Men taktinställningen, den är separat, va? Så att den borde ju... Den bör ha gått in. Det är bara att du trycker på B4 så ser du om det står M4 i displayen. Ja, precis. Så, vad ska vi säga. Nej, men då är jag redo. Han taxar. Han taxar. Mekanikerna fixade landningsställen i rekordfart faktiskt. Vi har Var det schweizerna idag då? De är uppe och flyger. Deras F5-or har plockat några L39, hörde jag, från markpersonalen. Hur bestämde vi om vägen dit? Brytpunkt 1, sen raka vägen brytpunkt 4. Uppfattat. Så det kommer krävas lite manuell input för den saken. Om ni bara följer mig så. Det är vi synnerligen dåliga på att göra, bör kanske tilläggas. Två. Tre tar banan. Dash 3-1, unable to clear for takeoff. Du skulle kunna lägga dig på min vänster sida istället. Jag skulle kunna göra det. Men nu gör jag inte det. Jag är redo. Okej, läge nav. Broms. 3, 2, 1. Och kör. Roterar. Tre roterar. Ettan är i luften. Nu vet jag vad som händer. Att hamna i era vortexer, det är inte roligt. Det börjar bli ljust också, bara så att ni vet det. Shit vad läbbigt. Jag går ner till ettan. Tvåan. Jag går till två. Jag hackar värst. Jag går ner till maxmil. Maxmil. Ah, hallå. Så.
Nu ser det lite bättre ut med formationerna i alla fall. Ja, nu börjar jag svänga ut mot B3. Uppfattat. Eller B4 rättare sagt. Okej. Går det direkt? Shura har ställt in B4 i aktpås. Okej, jag ställer in B4. Alltså jag känner av turbulensen från Airfix motor där emellanåt. Jag fick ju kast alla som var för banan, det var lite läbbigt. Det kan jag tänka mig. Ja, nu, även, så här långt bak kände jag den också, helvetes. Lufttankning måste ju vara extremt utmanande. Det är... Jag har aldrig lyckats med det, kan jag bara meddela. Ja, jag har lyckats med det med F18 till kortare perioder, eller vad man ska säga. Det lär dröja innan jag lägger in ett uppdrag där man måste lufttanka, även om det hade varit kul. Speciellt en Viggen. Viggen har det enklare. Återigen, alltså, jag vill verkligen, Daniel, jag vill verkligen rekommendera dig att på den här rean, om du inte har det, köp Viggen Red Flag-kampanjen och pröva den i single player. Jag tror du kommer gilla den. Ja, men vet ni vad? Den här rean är ju bara en DCS-rea, ED-rea nu. Men Steam brukar dyka upp. Ja, just det. Du kör på Steam, men... Ja. Alltså, den kampanjen... Men de brukar ligga nära i tid. Ja, Halloween-rean skulle börja på fredag eller någonting sånt. Jag ska på Modern Warfare-fest på fredag också. Jag hoppas på att... jag fick inbjudan av PR-firman som ligger bakom spelet. Så jag hoppas att det också innebär att de tänker skicka mig ett recensionsexemplar av den. För jag har inte riktigt råd att köpa det. Nice. Vi får hoppas på det. Försöker haka på här. 3-5 till M4. 3-5 där. Närma mig ettan. Flyg ovanför oss. Okänt flyg ovanför oss. Återigen, vi passerade ett gäng flygplan. Var det någon som identifierade dem? Mm. Syldovierna. Jag tror vi är inom egen luftvärnszon, så att det hade nog plingat till en hel del om vi hade, de hade varit fientliga. Jag har uppfattat. Tvåan stiger. Målet verkar skymma som molnbank 10 km bort. Tvåan går runt molnet, bryter det vänster. Fattat. Jag bryter höger. Jag hänger på. Tror du har visuellt på målet? Jag går in och lägger an. Jag har också visuellt på målet. Vi kör en fuling. Någonting jag lärde mig på övningen. Vi får se. Luftvärn! Jag går ut en bit. Tvåan rapporterat träff. Jag ser det igen. Tvåan rapporterat träff.
på en av brons stödpelare. Trean, tänk på att det finns fientliga styrkor i området och även om de bara har lättare automatvapen så... De fällde precis jäkligt mycket bomber eller annan annat i området. Tvåan går in för att bekräfta att brons fästa har förstörts. Inte visuellt på bron just nu. Ettan skjuter. Där. Bron är förstörd, jag säger det igen, bron är förstörd. Ja, men tänk på att ett spann är rätt lätt att laga. Yes, jag drar på med deras lite luftvärnseld så det är bara att sätta lite fler. Fuck. Bara för er att sätta lite fler hål i bron. Ja, bron är förstörd. Bron är bekräftat förstörd. Fick du ett spann till? Ja, det var ett stort hål i bron. Ja, fast det var mitt hål. Fick du ett spann till jag utöver det? Jag satte en markträff vid det ena spannet, så att, ja. Vilken bro? Jag har en robot till. Vilken bro är det? Pratar vi om? Tvåan? Ja, jag hoppas det. Jag facklar runt den bron som jag... träffade med en femma. Så jag går in igen. Jag öppnar eld igen. Jag är redo att... yes, jag ser... Nej! Negativt, chef. Han gick under bron. Fan, ja. Då har jag slut också. Har vi två träffar i bron eller är det bara en? Jag skulle bedöma det som en träff i bron, men... Men jag, när jag gjorde en överflygning så var den ju raserad på mitten. Ja, fast... om det räknas. Om... Ah, fuck. Miss. Jag vet att jag fick... fick en träff i spannet nära fiendens sida. Alla andra träffar kan jag inte svara för utan det... Ja, jag fick en träff i spann också som jag uppfattade. Så jag tror att jag har fått träffar i spann. Min första träffade väldigt nära där. Vi får helt enkelt se på inspelningen sen och se vilka träffar vi som registrerades. Ja, ja. Vilken var... vänta. Så. Shuro går in rakt mot L1 nu. Okej, okay, det stämmer. L1. Jag kan passa på att sakta in farten lite också. Vilken höjd och hur långt från L1? 5 mil från L1, höjd ungefär lite strax över 200 meter borde det vara. 5 mil och ja, nu 4 mil ungefär. Ungefär 900 meter, jag facklar. Jag har också facklat. Inser att jag har glömt ha igång störningspoddarna. Jag kan säga att under träningsuppdragen så, testuppdrag, så lyckades jag ju skjuta två robotar och få två träff i broarna, men... det var då det. Ja, men jag tyckte min första träff, eller min första robot gick hyfsat bra. 33 kilometer från L1.
måste vi. Åh, nu ser det ut som gamla Svedala här. I den här älven. Han flyger med osäkrad stol. Det händer ju. Det gör man väl alltid. Precis. Shura befinner sig inom visuellt räckhåll för fältet. Han flyger genom molnbanken. 18 mil, 18 kilometer. Vem här? Jag går in för landning. Ja, du blir först ner. Först upp, först ner. Då så, då får vi se om vi kommer göra mekanikerna sura den här gången också. Vi syns på marken, Airfix. Det gör vi. Jag tänker pröva med en aningen mer vid bänk den här gången. Och sen ska vi ställa om siktlinjens indikatorn till landning. Så vi mina fina facklor jag la? Ja, jag ser dem. Så vacker i dina facklor. Nej, det fungerar inte. Någon gång så behöver vi ett helt album med låtar som bara är Viggen Pans. Jag tror att jag förlorar fart lite för fort där. Det är vad man vill om. Det är vad man vill om den här manövern, men jag ser någon på inflygning där som inte verkar ha kört en overhead brake direkt. Nej, jag går ut. Jag ser det, ja, det är visuellt. Var är du någonstans? Tvåan. Jag trodde du var nere vid det här laget. Nej, jag gick in för overhead brake. Tvåan är på finalen. Ja, ettan går runt. Jag menar, alla har ju tjatat så mycket om konceptet overhead brake, så jag tänkte att kan man väl försöka göra det också. Jag trodde det var på final, så jag gick in och gjorde en overhead brake där med facklor och allt. Ja, fast jag är i en overhead brake. Det är bara det att jag är i svängen, så att säga. Aha. Jag fäller facklor. Ettan på medvinden. Kan behöva lite mer fart. Ja, jag tror det. Du verkar vara nere på spenaten verkligen. Oh shit, öka. Jag får göra en go-around tror jag. Vad är det med ert lilla kriminella landningsgäng och försöka att... Ja, jag gör en go-around. Wow! Det där var... Ettan på final. Shure på marken. Intakta däck för en gångs skull. Alltså, ni kan landa. Det är inga problem alls för er att landa. Shure kopplar ur reversatorn. Så. Akta dig så att din dator inte hackar Airfix. Ja, än så länge bra frame rate. Shooter svänger av på närmaste taxibana efter att ha gjort lite fler svarta märken i... Dodge 2-1, taxi to parking area. Uppfattat, taxi to parking area.
Vision svänger vänster på kort, eller kort final här så. Fan vad snabbt du kommer in då. Pratar du om mig? Nej. Jag pratar om den personen som kommer efter mig på taxibanan. Ja, det var jag. Jag vill ju komma av banan fort. Nej, jag trodde det var Vision som landade bakom mig. Nej, nej, nej. Han är ju fortfarande i luften. Jag är på final. Du är av banan, du behöver inte tränga dig, det vet du. Jag bara rullar. Det är inte jag. Mitt fel att det är någon sån här granny som är ute och kör. Jag är försiktig om planet. That would be the first. Ja, nu när jag faktiskt fått ner det i ett stycke så kan jag inte direkt låta planet förlyckas på taxibanan, eller hur? Ja, det är mitt jobb. Ja, jag tappade visuellt på dig, Vision. Hur gick din landning? Ah, ja, där var du, ja. Okay. Jag ser dig. Så, nu har du en hel jäkla parkeringsplats och burna runt på honom om du vill. Vi ska få avfart på den här banan. Här har du någon. Disciplinerat och bra idag. Hyfsat ändå. Ja, ja. Ja, alltså. Disciplinerat nej, men vi lyckades få det mesta gjort faktiskt. Ja. Svårt att avgöra vilka som är min bland alla underliggarna. Jag har fel nummer, vad är det? 76. Ja, just det, 76. Vad har du för fel nummer? 76. Ja, det har jag som fel nummer. Vad har du för fel nummer? 76! Ja, de andra har 37 i alla fall. Precis. Vad har du för fel nummer då, Vision? 76. Ja. Ett år sen. Det står andra viggar på plattan där. Är du medveten om, eller? Ja. Så skulle plöja rakt in i. Nej. Jag tror jag tappar er. Men här, varför den, kommer den, du på den sidan för Vision? Vad är detta? Här hittar jag en lucka. Nej, det finns inte en lucka. Packa! Varför ska du stå mellan tredje och fjärde divisionen för? Eller andra och tredje divisionen? Jaha, han har deserterat! Vänta, jag får... Fan, ja.